Hva dette? Jeg går ikke å betale med norske. Hva dette? Fiskpiller dine steder I ledning av det da ni eter ikke noe. Hvis jeg ikke røker, ved du med rødt fisk? Nej, fan det går. Leo. Ja, det god morgon, god morgon. Det färsk fisk har direkt upptagit från norska havet här. 400 kronor. Det kan inte vara bättre. Det är bättre frukost än någonting kan få. Ja, men du kan inte ligga där och vara samma som nytta va. Titta här. Hör du, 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 hör